40 minuter. Och nu smyger musiken igår. Det innebär att vi är inne på sista minuten då. Ja. Så nu ska det bli vansinnigt spännande och få ut och prova den här. Och jag ser den. Där börjar jag närma sig. Att de hade ju ganska mycket skaldjur att välja på mellan, men vi har ju sett att väldigt många har tagit tigrismusslor, ostron, havskräftor. Vi har haft en hel del, vi har haft någon som valde sill, så det är många olika rätter. Laxen, Aurora laxen har ju också varit väldigt representerad. Fick vi med löjrommen någonstans? Löjrommen också har vi sett, som den dyker upp bland annat hos Sauri, såg jag där på hennes sista rätt där. Så att det är... Skrejen har vi med också. Nu är då enligt vår tid, det är time. Det är alltså så att den tävlande har 59 sekunder på sig efter att tiden har gått ut. 59 sekunder bjuder vi på. Efter det så börjar straffen. Och eftersom det är så många jurymedlemmar så blir det tidsstraff. Stor applåd, Marcus West, första rätten är nu färdig för årets kock 2015. Och Robert Nilsson, årets kock, i förening årets kock, bär ut den och visar upp den nu först för köttjuryn som bara får titta på den. Mm. Köttjuryn får titta på fiskfatet. De får dessvärre inte äta den. De kommer få äta massa härligt lamm alldeles strax. Det som är den stora skillnaden år i juryarbetet är att nu kommer ni se då tre stycken fisk- och skaldjurspresentationer kommer att presenteras. Sen presentation nummer 4. Då är det Marcus West igen, fast då presenterar han sitt lamm. Så 50 minuter efter han har presenterat sin fisk och skaldjur nu så kommer alltså han presentera lammet. Och så har vi honnörsbordet som har fått sin fisk och nu kommer den även upp till oss här uppe. Så vi får chans att se. Det ser ju otroligt gott ut. Väldigt, väldigt vackert. Så mitt i serveringen nu kommer vi alltså varannat kök se kött och varannat kök fisk. I början är det tre fisk i rad, i slutet är det tre kött i rad. Så vi kommer under ett par timmar få se väldigt, väldigt mycket mat. Ja, för som Marcus nu, han hinner ju inte riktigt stanna upp här inte, utan nu är det bara rätt på nästa rätt. Jag tänkte vi ta en liten tallrik här så kan vi... Lyfta ner lite grann, ja. Det är de varma, eller? Nej, jag tänkte att vi kunde bara kanske... Så vi inte förstör hela den raden. Den här kan vi bara dela på. Vi snor så här. Vi lyfter av så kan... Den går ut så... Där. Vad ska vi, om vi tittar då vad vi har framför oss här då. Vi tar det i den ordningen Marcus har skrivit. Så vi börjar längst bort här hos mig. Då har vi först den här citronmarinerade pilgrimsrull som är romsäck. Ser man, och det är små, små smakportioner. Så ser man då så har han lagt och han har skivat då själva både pilgrimsmusslan och... Ja, det är alltså riktigt tunt här. Och en råmarinerad pilgrimsmussla. Romsäcken har han rostat. Och så en skiva champignon på toppen. Mm. Jättehärlig smak med nöten som kommer in där. Mm. Citronen. Mm. Och det var en bra blandning. Ibland så kan jag tycka att en rå champignon kan ta lite överhanden, men det här bara möttes de jättefint. Det är intressant med hasselnötter. Här har ju då Marcus lyckats väl med det. De kan ju tendera att ta över när man rostar dem. Men här funkar det bra. Mm, här möttes de jättefint. Och det var en bra sälta i den också utan att ta överhanden. Mm. Då har vi rätt nummer 2 här. Sen har vi en liten fin krämig. Krämig och rått ostron serveras med inlagd vinägergurka.
Den här gurkan den vackade Marcus tillsammans med då en, kan jag tänka mig, en vinägerlag som vi snart kommer nu få smaka då. Jag gör ett försök här och delar den mellan det. Ja, men titta, den skära på. Jättefin. Han har gröpt, vad som är lite roligt med den här är att han har ju gröpt ut gurkan och gjort en liten skål av den. Så den ligger ju otroligt trevlig med ostronet i mitten och krämen här. Och sen så hyvlat upp en blomkål fint. Smaka. Mm. Det som händer när man serverar ostron och gurka, det är att det blir ännu mer hav, ännu mer den här fräscha, tydliga skaldjursfisksmaken. Mm. Så där. Som dyker upp. Mm. Ja, jag tycker det är jättegott. Ostron är, man måste ju gilla ostron för det är ju väldigt dominant smak. Det tar ju... Men här tycker jag, det kommer ju vara svårare med de här rätterna, att vi vill se en harmoni. Alltså de ska ju tala för sig själva, men vi vill ju ändå se en harmoni mellan alla fem. Och hittills så tycker jag att Marcus har lyckats väldigt bra med det. Ja, vi är övertygade om att juryn äter rätterna i den ordningen vi äter, det vill säga den ordning som Marcus West har presenterat i menyn. Att man äter dem, det är ju lättare smaker i början och sen så blir det kraftigare och kraftigare och i slutet då har man de här små två varma då. Det vi har framför oss nu då är en kryddig tartar på havskräfta som serveras med citron och kålrabbiblomma. Den här lilla blomman. Ja men vet du vad det är? Det här är ju kålrabbiblomma. Han har ju gjort en egen liten blomma, så måste det ju vara. Han har gjort en blomma. Jag tror jag skulle få en liten sån ätbar blomma. Något nytt som vi tänkte. Det har vi ju stått och tjatat glatt om. Men ja. Det här är, troligtvis är det här en vackra lilla blomma. Det måste vi fråga Marcus om han har börjat tillverka blommor nu. Ja, det tar vi sen när vi intervjuar honom. Jag delar på den för det är någonting spännande i mitten här. Vad är det i kålrabbiblomman? Så. Det är en liten kräm. En emulsion. Ja, det är havskräfta. Mm. Variant. Väldigt hög smak. Mm. Men det följer ju... Och jag kan tänka mig att man kanske ska snabbt få i sig det här också för att inte få för mycket hetta igen. Det var lite starkt. Mm. Känns som chili. Mm. Och här kommer ju lite sötma. Han skriver tartar och det är det ju. Det är det man kallar ofta ceviche. Det är ju en råmarinerad havskräfta. Mycket milda, fina smaker fast styrkan var ju i... Vår lilla blomma där. Lilla blomman som vi tog först då. Det kanske inte var så man skulle äta den rätten, men det känns ju att den var chili i den. Kan tänka mig också, äter man den själv så hade man kanske tagit en... Det här är ju smårätter, det är en portion, så att då hade man kanske tagit den alltihopa och skopat upp den. Och här har vi den här aurora laxen vi pratade om. Då har sotad lax, en svesiakräm, ska vi se vad han har trickat ihop det. Han har gjort en liten profiterol där. Profiterol. Intressant. Han har alltså då bara sotat på laxen på hällen, gjort en profiterol som har fyllt med svetsäkräm och serverar då med en skiva omogen tomat. Det måste jag smaka på först. Granskotten, det granskott. Måste ju vara de här då. Hur de krasser. Ja, vi frågar om granskotten också. Väldigt behagliga smaker. Mm. Den valde han ju servera varm. Ja, och då har ju lagt varma stenar i här. Så att hela den här är väldigt varm fortfarande. Håller sig väldigt bra. Mm. Väldigt god lax. Det fanns ju lite risk just att svesen kunde ta över handen lite grann. Men den låg milt och fint där med den brödiga smaken från profiterollen. Jag måste ju säga att... imponerande att man får upp den här... På ja, vi har ju pratat om det, att tidsaspekten har ju varit tuff här, men... Och då kommer vi till Marcus favoritingrediens. Jordärtskockan. Och här har han då gjort en liten mussla som är bråkig. Ja, och då gjort också friterat jordärtskockan och så lite sojapärlor då som han lagt på. Intressant... Det är ingen jättevanlig kombination, anser jag, med skocka och jordärtskocka. Men det var väldigt lyckad. Men det funkar väldigt, väldigt bra. Det var jättebra. De här små pärlorna som vi egentligen inte vet, men vi kan tro att det är tapioca-pärlor i soja. Vi får fråga Marcus det sen. De tillför en väldigt fin... Balans, faktiskt. Sältan, en rundhet i rätten. Och sen genom att den var friterad jordärtskockan så fick man en bra textur i den med lite crunch där och lite känsla. Mm.
Vi kan säga redan nu att Marcus har lagt ribban högt. Mm. Det krävs givetvis väldigt god mat för att hålla jämna steg med detta. Och vi är övertygade om att så kommer det bli idag. Alla rätterna som kommer serveras här idag och alla de här massorna av små tilltugg kommer hålla den här nivån ju. Mm. Det är jätteroligt är det. Och det är jätteroligt.